Ja, så här ser de nya postogrammotiven ut. När du skickar ett postogram för att glädja någon så hjälper du Radiohjälpen så att till exempel handikappade i Sverige ges en möjlighet att åka på rekreationsläger. Men också så att barnhemsbarn från det forna Sovjet kan komma hit och tillbringa några semesterveckor här. Så gläd någon och hjälp någon. 10 kronor av försäljningspriset går till Radiohjälpen. Och de här postogrammen, de säljs på landets alla postkontor. Papa, are you near me? Papa, can you hear me? Papa, can you help me not be frightened? Looking at the skies, I seem to see a million eyes. Which ones are yours? Where are you now that yesterday has waved goodbye and closed its doors? The night is so much darker. The wind is so much colder. The world I see is so much bigger now that I'm alone. Ytterligare sevärdheter inför midsommar alltså. Den amerikanska långfilmen Gentle. Barbara Streisands regidebut. Och så spelar hon huvudrollen också, som ni såg. Nattbio kan man säga att det är på midsommarafton. Filmen börjar nämligen en halvtimme före midnatt 23:30. Annat som är sevärt är VM-fotbollen förstås. Så är det nu så att ni inte orkar vara uppe och se Sverige-Kamerun i natt, så visar TV2 en repris av matchen imorgon förmiddag 10:15. Brukar ni titta på Jarl Friis Mikkelsen och hans gäster, så kan jag tipsa om morgondagens gäst som heter Rowan Atkinson, 22:50. Om några minuter, dags för Norge att kliva in i VM.